Hallå allihopa, det här är alltså en svensk genomgång och en tutorial hur man får igång Battlefield 3 på en PS3-maskin som kör mjukvara 3.55 Custom Firmware Kimeab. Jag ska bara visa för att det är det också innan jag sätter igång med själva genomgången. Ska vi se här. Här har vi alltså version 3.55 systemprogramvara. Och spelet är alltså utformat för 3.72. Och ja, det jag gjorde var att jag drog ner den europeiska utgåvan utav Battlefield och jag överförde den till min externa hårddisk. Den ser ni där nere. Där. Svarta saken där. Och när jag väl hade överfört det här spelet då så finns det på nätet på bland annat PSX Scene och lite övriga torrent trackers en arkiverad fil utav Duplix, scengruppen Duplix, där han laddat upp 6 stycken filer. Det är för att få spelet att fungera så måste man alltså installera 2 stycken .pkg-filer. Det är samma format som för övrig homebrew och emulatorer och ja, allt möjligt kul för en PS3 med en modifierad mjukvara, firmware på sig. Och jag kan ju visa då, i mitt fall, efter att jag lagt in spelet då på min externa hårddisk, då gäller det att dra ner den här arkiverade filen från Duplix. Jag var tvungen att extrahera korrekt variation utav crack och patch PKG-filerna eftersom att mitt spel heter Blaze 01257, så var jag alltså tvungen att använda just den PKG-filen för att få det att fungera. Den andra utgåvan är amerikansk och heter Blues någonting. Och den har ju inte jag, som om jag hade installerat de PKG-filerna hade det inte fungerat helt enkelt. Så här är alltså patch PKG-filen jag är tvungen att installera först. När den är installerad, då kör jag samma sak, installerar crack PKG-filen. Observera då Blaze-numret. Och efter de två installerade så hoppar jag in i Multiman och startar igång spelet som vanligt. Där min param.sfo-fil blir utbytt. Dessa två filer, param.sfo, de finns ju även med i det här Duplix-arkiverade, eller Duplix-RAR-arkivet ska jag säga, om man föredrar att byta ut dem manuellt. Men Multiman klarar ju av det lika bra, så att det är ju bara att använda den metoden. Det fungerar helt perfekt. Så att ja, då vill jag tacka för mig. Och ska vi se hur det här går. Ja. Så, där ska jag gå. Tryckte fel innan, jag råkade gå på start last played game. Vi får se. Ja, måste installera lite filer på hårddisken, men det kör vi på. Så, då tackar jag för mig. Lycka till!